Då rullar startbilen. Det är klar för startlopp 9, V86 7, dagens dubbel 1, V43, V32. Och de kommer ur svängen och har 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet. Galopp direkt för 8, ready to go. Snabb från början, nummer 1, Santos As. Ett Santos As som tar ledningen får direkt utvändigt nummer 4, Benny Trio. Ett Santos As behåller ledningen utvändigt 4, Benny Trio. Sedan fram i rygg på ledaren 3, Let It Be Steel. Därefter som tvåa i andra spår 5, King Kong. Därefter sedan också nummer 6, Lancaster. Ett Santos As i ledningen då, även galopp längre ner för 10, Bye Bye Again. Vi passerar 500 meter på 09,3. Då är nummer 5, King Kong, på gång via tredje. Det var även nummer 6, Lancaster, som dock gick tillbaka sedan som tre. Diskvalificerad nummer 10, Bye Bye Again, Gustav Johansson. Vi hittar som tre i andra spår, 2, Viva La Vida Face. Fram på innen sedan som 4, nummer 11, Otens Filosof. Framför sig i tredje invändigt 7, Easy Cash Pirat. Avslutar, det gör 12, LL Labero. Ut på långsidan då med ett Santos As i ledningen som kommer upp till varvspasseringen på en 11,3. Med 4, Benny Trio snett utvändigt. Andra utvändigt för nummer 6, Lancaster. Då är nummer 12, LL Labero, på gång via tredje. Får ut framför sig nummer 6, Lancaster. Det är dock ett litet grepp i andra spår för nummer 4, Benny Trio. 4, Benny Trio har kopplat greppet. 6, Lancaster utvändigt där bakom nummer 12, LL Labero, och nummer 2, Viva La Vida Face. Grepp i andra spår för nummer 6, Lancaster. Här kommer nummer 12, LL Labero. 12, LL Labero försöker komma upp utvändigt om nummer 6, Lancaster, och har längden till godo med hundringen kvar till mål. 6, Lancaster, 12, LL Labero närmast i sista biten. 6, in mot 12, in mot mål, det är 6, Lancaster. Diskvalificerad nummer 1, Santos As. We'll be right back.
Då har vi resultatet klart härifrån lopp 9. Här ser jag nummer 6, Lancaster och Adrian Colgjini. Tvåa blev nummer 12, Elle Labero, Robert Berg. Trea nummer 7, Easy Cash Pirat och Thomas Urberg. Ordningsföljd 6, 12, 7. Och Adrian Colgjini får ta emot priser och blommor från Leo och William från VK Häckens A-lag. Har han snabbare briller än vad du har? Nej, inte idag. Nu är jag snabbast. Men brillorna är snabbare faktiskt. Hur snabb var Lancaster idag egentligen? Ja, han var väldigt bra idag. Han är väldigt trög i ryggar och sådär. Så att man vet ju aldrig riktigt hur mycket man har att köra med alltid. Men man får helt enkelt bara lita på att hästen är bra. Det kändes som det var en rolig upploppsstrid. Eller det var en rolig upploppsstrid att titta på. Hur upplevde du den? Roliga som finns. Och vinna alla lopp eller vinna mot någon speciell kusk? Eller hur känns det där? Nej, men att komma in liksom 50-50 situation om man ska hålla undan eller vinna loppet. Och sen mot Robban också alltid extra kul. Trög ryggar, snabbt till slut. Vad finns det mer att säga om Lancaster? Realist. Bra styrka genom en dag. Han får liksom göra lite speed på vägen. Gå först utan rygg sista 600 meterna. Bara bit ifrån sig. Han har många bra egenskaper. Vad var det som inte stämde med Barack Face då? Ja, det enda jag kan tänka mig är att han tvekade till en sekund i sista sväng och tittade på utgången. Och det räckte för att han liksom, han skulle bli så pass rolig helt enkelt att han inte redde ut. Men som jag ser det var det bara ett olycksfall i arbetet. Grattis detta. Tack.